السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي أنا نقل حريرتو برتان كلنا هاي يوتيوب وحامانتا نولجوكتو إليس أو إسفانسكا. هي إليس مالي وناكسن مرد برو في أنا هاي إليس واحد تقناة في صوماليا وفي صومالي بدن أو وناكسن أي تقناة مركز إليس وحكوري سندونا ماشي دقنتاي أكيد دقنتاي إليس وبرضو دقنا هاي خلدinge كاترينهولم. اوكي خلدinge حافظ لي رادو كاترينهولم كتالو دالك سويدن أي إليس دقنتاي مركز إليس ما حد كشغيسا وحنا هاي معلمات إليس ومعلمات في صومالي كده فهميسين كل إليس هسها صوماليا سيسكتين waxaan jecel lahay heesaha Soomaaliga إليس heesaha Soomaaliga jeceshahay laakiin yaa ugu jeceshahay heesaha Soomaaliga heesee ugu jeceshahay ne visa heesaha Soomaaliga إليس heesaha Soomaaliga Mariam Mursal Omar Dole Farja Fiska Hawkin ja finns det fler och fler det finns det finns många men Omar Dole är favorit verkligen Omar Dole Kaban Karami tycker jag mycket om. Har du spelat Karami för? Jag har försökt, jättesvårt. Okej. Men det är fint. Ja, jättefint. Men kan du sjunga somaliska? Och hejsa somali med qadikta. Wada ma ja'ay naftada awa ani awa och så vidare. Oj. Eller manta och mali wene manta marhamana manta och mali wene manta marhamana Eller en av mina favoriter är Wadada Kukulkul med Farja Fiska. Och jag tror att hon har gjort den sången bara för att jag ska träna på ka. Okej. För det, när man sjunger den så är det 70 ka. Okej, det är jättesvårt. Wadada Kukulkul. Och sen är det ka. Hela sången, 70 gånger. waxay leedahay wadada ku qolqol waxa ku jirto 10 iyo 7 ayaa ku jirto markaas qaada way ugu cusub tahay way ugu adag tahay markaas aad iyo aad ay dhibtaan qaada هذا المعاني هذا المعاني أنا وين أجي ja just det jag kommer kan du ta i viol och kan du säga nu Jaha, sjunga menar du? Okej. Lisa. Men min favorit, en av mina favoritsånger också från den gamla tiden, det är ju den här som handlar om att man ska mjölka kamelen tillsammans. Som heter, vad heter den nu då? Mandek. Magodo andadi, gola hamarise. Han malo hashena mandeke. Den är så fin. Jättefin. Somaliska bäst sång. Ja, det är faktiskt den bästa sången. Abubakar. Abubakar.